allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa ett fullt ansikte med produkter ifrån W7. Jag har foundations, jag har primer, jag har en contour palette, jag har ett nytt glowpuder, jag har pressade glitter, jag har Huda Beauty dupes, jag har läppstift, jag har här, jag har allt. Det enda som jag inte har är ögonskuggsbas, för att de har ingen, och concealer. För att jag har testat alla W7s concealer nu i tidigare videor. Så istället, som jag köpte allting av det här på normal, så köpte jag en annan concealer på normal som också var billig. Det här är The Makeup Library Concealer Serum Face. Så allt annat är W7, jag hoppas att ni taggar det. Jag tänkte att vi skulle börja med ögonen idag. Och jag ska som sagt testa den här, ni vet att jag älskar glitter. Jag älskar glitter, och vad är mitt absoluta favoritglitter? Nu ska vi se här. Produkt, jo, det är ju Pixies pressade glitter. Och någon utav er, eller flera utav er faktiskt, har tipsat om den här. Att det här ska vara väldigt likt Pixie glitter, alltså i formulan. Så den här ska vi testa. Sedan har jag köpt alla tre Vivid paletterna. Det här ska alltså vara dupes på Huda Beautys neonpaletter. Gud, jag kommer inte på vad de heter för någonting. Jag har inte dem. Först hade jag tänkt att köpa dem för den här videons skull. Och sen så bara, nej, det ska så roligt ska vi inte ha. Jag är inte gjord utav pengar. Så den första då, det går bra nu. Den första då, den rosa, oh beautiful, den ser ut så här. Super super fin, älskar paketeringen. Det får man väl ge Huda Beauty credden för då antar jag, eftersom det här är så rip off så det är löjligt. Ska vi se, vad har vi sen då? Den gröna, om jag någonsin kommer in i den här. Yes, så här ser den gröna ut, också jättefin. Inte så grön som jag hade velat ha en grön palett. Det är egentligen bara tre gröna i den. Och av de här sista då, de här heter för övrigt Fluorescent and Fabulous Pressed Pigments. Sist men absolut inte minst är då den orangea. Nu ska vi se här, jag ska bara, alltså de här plast, alltså det är ju bra att de är skyddade i butikerna, men det blir vansinnigt. Ooh, this one I like. Jag ser dock inte riktigt den orangea vibe, men det är bara en, två orangea då. Jag tror, jag måste bara titta så att det matchar glittret också. Jag tror kanske den här. Här ser väldigt fin ut. Eller den rosa. Vet ni vad, jag tror faktiskt att jag tar den rosa. Jag lovar att vill ni se fler videor, eller framförallt Instagram tutorials, glöm inte bort att följa mig på Instagram, jag använder jättemycket mer utav mina grejer där. Om ni vill se fler så bara får ni lämna en kommentar, men jag tänker att vi kör på den här tror jag. Och då kan jag använda, helvete vad de här är, det här tror jag är en budgetgrej, för så här, sånt här problem har jag nästan aldrig med mina high-end paletter. Alltså att jag får inte upp dem med naglarna. Jag vet inte, jag måste bara tänka så att det finns någonting att matcha. Vi hittar en lösning på det när vi kommer så långt. Jag börjar i alla fall här då. Jag tror att vi ska göra Tough Cut Crease idag för att göra det lite enklare för mig. Och jag kommer då börja med den här lila som är. De här har ingen namn. Mer än att det här är en matt skugga då. Så det här är en lite mörkare lila. Och den tänker jag att jag placerar i ytterkant. Den är fortfarande inte speciellt mörk vill jag säga. Men den är lite lite mörkare än de andra. I ytterkant på mitt öga. Och det gör jag med en Sigma E25. Och jag har ju redan primat mina ögonlock givetvis med Piro in Space i färg nummer 01. Jättefin lila. Den är inte alls speciellt mörk, men det här är ju en neonpalett, ingenting annat. Och den här är super super fin. Jag kommer dra in den här hela vägen in också, för att jag vill ha den så djup på mitt half cut crease då. Så jag drar den hela vägen in också. Sedan så kommer jag gå in med den här ganska ljust rosa. Och som är lite mer skrikig då i paletten. Och applicera ovanför det och blända kanterna ordentligt. Okej, de här bländar jättefint. Det är inte så jättestor variation på skuggorna. Alltså det blir en skillnad, jag har varmare framförallt längst upp. Att det är mer lila i botten och så med det också upp till. Åh, matchar mina naglar så fint. Men, nej men alltså det är jättefint. Men det är inte jättestor variation på skuggorna. De bländade magiskt jättefina på alla sätt och vis. Så I'm excited. Jag skär ut ett half cut crease och bländar kanten. Och sen ska vi gå in med en utav skimren, eller kanske två utav skimren. Och sen glitter. Cause I love glitter. Åh gud, jag använde den nya concealern också. Och den är ganska tjock, men vi pratar mer om det på ansiktet sen. Men den var jättehärlig att göra just cut crease delen med mig. Och jag älskar
älskar den här looken so far. So far so good alltså, väldigt, väldigt, väldigt taggad. Nu tar jag en platt pensel, den här ifrån MAC, och nu ska vi se här, ska vi swatcha dem kanske? Ooh. De ser inte så bra ut. Ooh. Nej, nej, nej. Okej, de matta kändes jättebra, de skimriga inte alls. Gud vad bra ställe jag swatchade på. Jag tror i alla fall att jag tar den här då. Här nere. Och applicerar då på hela mina lock. Väldigt smuliga, kan jag säga. Okej, det blev väl ganska fint, men alltså den är så himla smulig och ni ser hur mycket jag är tvungen att, eller jag hoppas i alla fall att ni ser hur mycket jag är tvungen att gnugga i penseln. Så de skimriga får inte så bra betyg, men de matta är ju helt fantastiska, så jag kan faktiskt leva med de skimriga. Att de är bara okej. Nu ska vi se vad jag har lagt de där små glittrarna då. Så här ser de alltså ut, vi börjar med att ta en. Oh, det känns faktiskt väldigt mycket som Pixi. Oj! Superpigmenter. Vilka färger ska jag använda där? Ska jag swatcha alla kanske, så ni får se. Vad här sög ju. Jag vet inte om det där blev så jävla bra. Man är inget proffs idag inte. Så här kanske ni ser dem bättre. Ja, oavsett, svinfina. Jag tror att jag tar den här röda blandad med typ den här. De här två tror jag att jag tar. Och trycker på kanten nu. På själva sminkningen, alltså på själva cut-crease-delen om man säger. Och ser hur de applicerar. Wow, glitter applicerade också skitfint. Nu ångrar jag att jag inte köpte alla tre utav dem. För att jag älskar ju glitter, älskar det pressade glitter. Om de här sitter bra på ansiktet precis som Pixi gör under dagen. Mycket, mycket bra. Men så ser det alltså ut, jag gillar det verkligen. Jag går och sätter på mig ett par fransar. Ta bort det här som har ramlat ner, för det har ramlat ner en hel del. Inget ovanligt tycker jag med så här färgglada skuggor. Och sedan fortsätter vi med basen. Så, nu är ögonen mer eller mindre klara. Jag älskade allt det här rosa, alltså, så jävla nice. Jag har ett par Nova-fransar på mig. Nova ifrån The Pen, det är ju mina absoluta favoritfransar of all time skulle jag säga. Nu ska vi gå vidare till ansiktet, och det första jag har då är Prime R. Och det här är två stycken olika. Det ena är från W7 24K Prime Priceless Primer Serum. Och det andra är Blur to Perfection. Och jag hade tänkt att vi skulle använda Blur to Perfection i T-zonen. Och den andra på resten av ansiktet. Så jag börjar med lilla blören här. Oj, vad tjock den var. Den är ganska parfymerad. Ska jag se, ska ta lite till. Den var ganska tjock, varför är den i en pipett känner jag? Jag tar här precis i T-zon. Den är verkligen nermattande. Jag vet inte om tanken är att den ska vara det. Men det är den verkligen. Den är dock lite så här kladdig, vilket jag tror är nice som en primer. Jag ska se här direkt nu vad det står. Blur to Perfection. Microfine colorless pigment för att ge en smoother, more even looking skin. Har bland annat cucumber, alltså gurka, kamomillextrakt och vitamin C. Use alone eller under smink. Okej, den har redan sjunkit in. Jag ser väldigt, väldigt matt ut där. Jag tror att det är bra. Som sagt, jag har blivit lite glansig på näsan. Så jag tror att det kan bli bra. Vi öppnar den här också. Den är redan, den här var inplastad. Det var inte förra, eller om jag började förbereda. För jag skulle spela in den här i förra veckan. Frågan är om jag, fast jag testade inget då. Frågan är om jag började förbereda och tog av plasten på den andra. Men den andra hade i alla fall ingen plast nu. Jag är lite osäker på om den hade det. Och så tar vi då den här andra då. Oj, den är också ganska tjock så här. Ska vi se. Då testar vi den. Oh, den här luktade inget gott. Inte alls faktiskt, den luktade typ kemikalier. Väldigt oklart. Kändes också väldigt silikonig. Nu ska vi se här varför jag köpte två, vad stod det på den här då? Våran mest rikade primer. Det är en oljebaserad, okej, då förstår jag. Jag trodde inte det var en olja, men det är den. Det var därför den kändes så flottig liksom. Det är i alla fall en blend av flera stycken olika silky smooth och ultra hydrating oils. Och flakes av riktigt 24 karatigt guld. För en radiant glow eller under makeup som en... Oh my god, oh my god,
nu startade jag vänner. Nej men som sagt, känns väldigt väldigt flottig. I like it, jag som ändå är torr tycker verkligen om det. Men jag hade nog inte velat ha den i mitten delen av ansiktet som vi pratar om. Och vi ska också använda den, vad jag tror nu är en väldigt matt foundation. Så so far so good. Jag har köpt två färger här för att jag tyckte det här var jättesvårt. Det här är W7 Ultimate Cover Up Full Cover Face och Body Makeup. Den här är det så många av er som bara, du måste testa den. Så jag tänker det, okej, vi gör det då. Det här är alltså W7s mest täckande foundation. Så kommer det sån här Squeeze Tube Face och Body Makeup. Det är fan 75 ml i de här styck. Så gud vad allt är flottigt här nu för att jag har, den där var så oljig. Primen. Det här är alltså färg nummer 8. Det fanns inte ens 8 färger. Den var för mörk och det var tanken då. Oj vad tjock den är. Det här var alltså den. Och sen då är det den ljusaste som heter nummer 1. Och som ni ser är den här alldeles för ljus. Så jag tänkte det att jag tog liksom med flit, eller vad man ska säga, en lite för mörk och den här ljusaste för att jag skulle kunna blanda min egen. Och jag hoppas att det här blir bra nu för att jag ska ju iväg på någonting viktigt efter det här. Jag vet inte varför jag bestämde mig att testa det här just idag nu då. Men jag blandar ihop den, gud den är så tjock, kolla. Alltså wow, den här skulle inte rinna. Alltså den här rinner inte ens om jag droppar den ordentligt. I'm scared, men det här tror jag blir en ganska bra färg. Ska jag se här, jag lägger ut lite på kinderna och hakan tydligen, för den går verkligen långt. Ska vi testa, här har vi ännu mer produkt. Ska jag testa en för... Luktar apa. Jag tror inte att det är någon tillsatt parfym, utan jag tror att det är så här det luktar. Frågan är, ska jag testa, jag har blött en svamp som jag använde förut tidigare, det är därför ni skiter till ögonskuggsbasen. Ska jag testa med, men jag testar lite med den här. Och far åt helvete vad mycket täckning. Okej, jag behöver nog inte ens allt det här tror jag. Jag drar av lite på min hand så här. Får vi se hur den här på gud, tänker allting. Okej, det här är en av de sjukaste foundationen täckningsmässigt som jag har testat. Den är ganska kakig. Jag tror jag ska zooma in lite grann så ni får se. Det är den verkligen. Oj, där har jag verkligen missat, vänta. Jag har en röd jävla, det är inte en finne, den har varit där skitlänge, jag tror att det är ett brustet blodkärl eller så, skitsamma, den kan vara där. Men alltså den ser rätt tung ut. Den ser väldigt tung ut faktiskt, den känns också en hel del på huden. Men den täcker också sjukt bra. Om ni någon gång ska göra någonting på scenen eller ja men vet, man behöver sjuka mängder smink. Då tycker jag definitivt att det här är, då tog jag inte mycket produkt tycker jag. Jag torkade av en hel del och så. Och jag använde en svamp. Men alltså den är ändå fin. Det är inte så att jag känner så här, shit, den här kan jag aldrig ha på mig. För det kan jag definitivt. Det är inte så att jag kommer att skämmas tror jag när jag går härifrån. Men ja, den är väldigt väldigt tung. Det måste jag verkligen ge den. Men den ser ändå fin ut. Lysten från den där primern tycker jag verkligen syns igenom. Nu ska vi sätta det här så att det sitter hela dagen. Nej, vi ska göra concealer. Jag glömmer en himla massa steg nu. Vi ska cream contoura först. Och det här är Lift and Sculpt Face Shaping Contour Palette. Och jag kommer ta contour här tror jag. Och contoura med och sen den bronsen och lägga ut och blända med min sponge. Så får vi se hur de applicerar på ansiktet. Ska jag använda för något då? Jag tar en 201 från Hiccup och gör det här med. Okej, jag har bara använt de bruna nyanserna eller de mörkare. Wow! Älskar! Alltså den bländade som en dröm. Och jag har ju verkligen börjat tycka om krämprodukter mer och mer. Så det här är ju verkligen stor tumme upp för mig. Jag vill ha någonting annat också. Nu slänger jag med min svamp också. Någonting annat också för att highlighta lite med. Men kontorskina kändes fantastiska faktiskt. Alltså wow, älskade kräm. Eller den ljusare krämsidan också. Den här kommer jag använda igen. I really really liked it. Jag har inte varit hela vägen upp under ögat än. För att jag ska ju lägga concealer där. Men krämprodukterna, alltså min bas ser ändå sjukt flawless ut. Det måste man ju
ge den, verkligen. Vi kör lite concealer också, den här var ju tydligen också ganska tjock. Då märkte jag ju när jag la ut den på handen. Så jag vet inte riktigt varför den heter concealer serum face. Men det är det. Så jag lägger lite här under ögat. Och nu tar jag ju då med flit lite mindre då, eftersom jag redan börjar bli rätt kakig. Oh lord. Svampen igen. Jävlar vilken täckning. Låt oss just säga att det kommer synas att jag är sminkad idag. Oh lord. Och det kommer vara lite kakigt känner jag. Den här täckningen på den här concealern var inte heller nådig liksom. Jag förstår varför jag gillade den inte cut crease, för den är... Vet du vad den påminner mig om? Och nu säger jag absolut inte att det här är en dupe, för att jag har inte använt den på väldigt många år nu. Men det påminner mig väldigt, väldigt mycket om Tarte Shape Tape. So far so good. Jag får se lite hur det känns när vi sätter saker. Jag har två stycken puder till ansiktet. Och den här är inget ny, Set It Up ifrån W7, den har jag haft sedan tidigare, testat i en video för ett tag sedan. Den kommer jag sätta under ögonen och i min TSO. Och resten av ansiktet kommer jag sätta med en Gotcha Glow Translucent Luminous Setting Powder. Och det här, den är fortfarande inplastad så jag har inte ens swatchat den. Men jag tror att den här påminner lite om Laura Mercier's Glow Puder eller någonting annat lystergivande puder. Så det ska jag sätta ansiktet med. Så jag börjar med att sätta upp under ögonen då med Set It Up. Och sedan så går jag direkt vidare med Gotcha Glow, deras Translucent då, med glowpartiklar i. Vi ska se här om jag tycker om den. Då är ju det ett vinnande koncept kan jag säga. Okej. Glitter eller skimmer pudret gillar jag inte. Det är väldigt, väldigt glittrigt. Ja, nej. Det är väldigt, väldigt glittrigt. Och jag har ingenting emot glitter, men då vill jag ha det typ på highlight istället. Inte. Nej, jag gillade inte det. Det skippar vi hörni. Det var ingen höjdare so far. Jag kanske testar den lite till, men första intrycket är fan inget bra. Sen kan det vara för att jag har så mycket smink på mig nu. Den här basen är väldigt, väldigt liksom. Ja, den är väldigt potent liksom. Jag kommer göra klart mina ögon och jag kommer bara lägga de här rosa skuggorna under mina ögon för att rama in mina ögon. Okej, okay, vidare med ansiktet då. Jag har tre stycken saker till ansiktet. Jag kommer börja med bronzer och det här är Life's a Beach Matte Bronzing Powder. Och den här har jag haft hemma ganska länge. Det var till en annan video, jag skulle göra någonting speciellt, jag kommer inte ihåg vad det var nu. Som inte blev av, nu ska vi se här om jag kan få upp den här. Jävla naglar, kan aldrig få upp någonting i hela universum. Oh. Så. Så här ser den alltså ut. Den påminner mig väldigt, väldigt mycket färgen bara så här om Bahama Mama ifrån The Balm. Jag tar en pensel som jag tycker mycket om. Det här är Sandstones Vegan Powder. Och förstärker ju nu bara då den här kontoren som jag la tidigare. Den var pigmenterad i alla fall. Men för, oh herregud. Okej. Okay. Oh lord, have mercy. Oh herregud. Okej, jag tar en helt ren. Det här är Kikos nummer 07. So pigmented. Jag vet inte vad jag tycker om den här färgen på mig i alla fall. Den är väldigt, väldigt rödbrun. Och det är ingenting som passar mig så bra. Har jag insett. Den skippar vi på. Den var inte så lätt att blända, inte så fin färg, alldeles för pigmenterad. Do not like. Jag hade testat mer eller mindre alla rouge från W7 också. Men jag hittade en liten palett här. Den här heter Casino Blush Highlighter Rouge. Jag kommer bara använda blush och då kommer jag blanda de här tre i ytterkant. Jag kommer använda samma Kiko här. Så de här tre tar vi allihopa. Gud vad pigmenterade de här grejerna är. Det är inget bra. Kolla bara. Det är inte bra alls kan jag säga. Jag tar min stora fluffiga från Hiccup som jag tycker mycket om. Försöker få mjuka upp de här kanterna. This is not good at all. Oj oj oj.
den här basen är kakig och jag som ska iväg på någonting viktigt snart. Skit också. Ja, ja, det får gå hörni, det får gå. Jag tror inte att det kommer se så för jävligt ut när man liksom är färdig. Jag bara beautybländar tänkte säga. Det här är min blender full från Tati Beauty. Den är duktig på att mjuka upp saker. Nu blir det bättre tror jag. Jag får inte gå för nära sen va. Så folk ser sminket för nära på. För att det ser kakigt ut. Det ser faktiskt fruktansvärt kakigt ut ska jag berätta. Men jag gillar ändå färgen på det här rouget. Men jag tror tyvärr att det får vara en skip också. För att här blir det liksom lite... Det är för pigmenterat. Jag gillar inte så här... Så här pigmenterade saker på rouge, highlighter etc. Jag tycker inte det funkar bra. Nästa däremot får gärna vara pigmenterat. För det här är Glow Commotion Extreme Eyes Shimmer Highlight Eyeshadow. Ifrån W7. Och ni vet att jag älskar... älskar original Glow Commotion. Och den här ser, om inte fan, ännu bättre ut i färgen alltså. I'm excited. Jag tar min Linda Hallberg 306 som jag alltid använder. Ser mycket lovande ut. Vi ska se här om jag har en liten spegel. Då kör vi. Åh, helvete. Får nog dela med mig lite. Åh! Okej, extreme var det ja. Åh, helvete. Vad ska personerna som jag ska träffa sen tro? Okej. Den här, det här livet, det lever jag. Vi får nog köra lite blender full även här kände jag. Okej. This I like. Vi tar lite. Ska se här. På kanten utav blenderfullen. Oh. I really like this. Jättefin verkligen. Den här kommer jag att använda fler gånger. Jättebra, jättefin på alla sätt och vis. I really like. Det här var det bästa hittills tror jag. Förutom ögonskuggan kanske, eller glittret. Glittret hörni. Jag har inte så mycket läppprodukter. Men jag har två stycken. Jag har en läpppenna som heter Lip Twister. Jag vet inte namnet på den här. Det kanske jag visste gör förresten. Caked heter den här eyelinern, eller läpppennan. Sedan kommer jag gå över med Clear Lip Gloss, också bara då från W7. Som sagt, jag har ju testat det mesta från det här märket vid det här laget liksom. Ja, jag kan bara testa nya saker i de här videorna. Så jag lägger läpppennan först över hela läppen då och sedan läppglanset. Älskar läppglanset, det här är ett sånt läppglans som jag tycker om. Det är inte för tjockt men inte heller för rinnigt. Det är inte direkt kladdigt, alltså det är ju ett kladdigt för det är ju ett gloss, men det är liksom inte störigt. Eller ska färgen på läpppennan. Jag tycker att det är en väldigt, väldigt fin läpppenna. Men jag vet inte om jag tyckte att det passade till det här. Men, jag älskar det oavsett båda två. Men som sagt, kanske inte den här kombinationen och kanske inte till den här looken. Men annars, mycket bra. Jag bara ska lägga lite setting spray som jag inte har någonting och sedan så ska ni få se hur det ser ut. Och där har vi alltså looken. Alltså det finns några saker som definitivt sticker ut. Jag är mycket taggad på att använda primerna mer. Jag tror att jag kan tycka om de här. Highlighten är jättefin. Krämkontoren är riktigt jäkla bra. Ögonskuggan tillsammans med glittret också jättefint. Resten är circumstantial liksom. Eller vad ska man säga, så att det funkar men... I'd rather not liksom. Det här är saker som verkligen sticker ut och som jag tycker om super mycket och definitivt kommer att använda igen. Läppglanset också, så det kommer jag verkligen göra. I like it! Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Berätta gärna för mig nere i kommentarsfältet om ni vill se fler utav de här videorna. Då gör jag givetvis fler. Tack så mycket för att du är här och tittar. Glöm inte bort att prenumerera, slå på klockan. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!